Välkomna till dagens lucka i syntkalendern och vi tänkte prata lite om backstage. Ja, tänker man på filmer och sådär så, och konsertfilmer och sånt så tänker nog många på att det är mycket smaskiga saker som händer backstage. Men vi har ju en väldigt städad både publik och även artisterna och så är allt som oftast väldigt städade så att det finns inte så himla mycket snaskiga detaljer, men någon liten anekdot kan vi väl dra. Och en väldigt rolig grej när man går runt på, man kollar runt på festivalen, fixar och donar under när man arrangerar och så sen lite då och då så går man in i backstage och kollar så att allting är okej där. Och när vi körde Electronic Winter ett år så kom jag in i backstagen och då står två medlemmar utav Kent och Stacka Bo och ett gäng syntare och spela pingis i backstagen. Det var en väldigt skön syn och de gjorde det som det var den naturligaste saken i världen. Och dagens luckfråga blir då, hur kommer det sig att medlemmarna i Kent var backstage på denna Electronic Winter festival? Det vet jag svaret på faktiskt, men jag ska inte berätta det utan det är upp till dig att veta. Och vi syns igen imorgon så blir det en ny lucka.